Hej, Ann Bridgemisser, kruppmakare Kristinehamn. Jag tänkte visa hur man drejar en väldigt smal halsad form. Det här är ungefär 2 kilo lera. Som ni ser så jobbar jag med den nedre delen av krukan nu. Hur mycket mage man vill ha här nere. När man ska dra ihop en hals som är väldigt smal, då måste man se till att fixa nederdelen först ordentligt så att den är klar innan man börjar göra det sista. Även se till att man svampar ur allt vatten då innan man försluter den. Sen börjar vi göra halsen.
Ungefär som mina miniatyrer ser ut, fast XXXL. Hej då!